sjukt hjärta och sjuka kärl är den vanligaste dödsorsaken i Sverige. Glädjande nog har dock dödligheten i hjärt-kärlsjukdomar halverats på 20 år. Det beror i hög grad på att behandlingen har blivit bättre. Men bästa möjliga behandling förutsätter att bästa möjliga läkemedel levereras till vården som de ska. Något som vi i Sverige tar för givet att de också gör. Det borde vi inte göra. Just nu råder det brist på flera läkemedel, bland annat det blodförtunnande medlet Actilis som används för att lösa upp proppar akut. I värsta fall kan sjukhus behöva prioritera bland svårt sjuka patienter, rapporterade P4 Jämtland i fredags. Ofta leder läkemedelsbrist inte till kolsvarta rubriker för att det finns bra ersättningsprodukter, eller för att gemene man inte drabbas. Det blev ingen storm i nyhetsflödet i september, när Svenska Epilepsiförbundet larmade om att medlemmar inte fick tag på sin medicin. Men det var fruktansvärt för de drabbade, som tvingades jaga mellan apotek eller kontakta vården för att få en ersättningsmedicin. Men sådana fungerar inte alltid optimalt, och epilepsimedicin måste ställas in noggrant. Därtill kan hemska biverkningar utlösas när det vanliga läkemedlet lämnar kroppen abrupt. Brist kan uppstå av många skäl, alltifrån datafel och bränder i fabriker till brist på enstaka ingredienser och arbetskraftsproblem. Ny lagstiftning, som när EU krävde att alla läkemedelskartonger skulle göras spårbara med hjälp av koder, kan också ställa till det. Pandemins inledande kaos satte strålkastarljus på farorna med långa komplicerade leveranskedjor, slimmade processer och just-in-time-lager. Men trenden med allt fler bristsituationer är äldre än så, och det gäller inte bara för Sverige. Det gäller generellt för Europa, exempelvis. Det faktum att läkemedelsproduktionen så radikalt har utlokaliserats till Asien, och huvudsakligen till relativt få fabriker i Kina och Indien, har gjort den enormt sårbar. Lägg till detta att Kina kan uppträda både irrationellt, ser och covid-taktiken satte landet på sparlåga, och hotfullt. Det behövs mer livremmar och hängslen i det globala systemet. Europa och USA borde på allvar planera för att ta hem en del av produktionen. I Sverige måste lagerhållningen bli mer uthållig och samordningen mellan regionerna förbättras. Det behövs en central aktör som är högst ansvarig för den nationella läkemedelsförsörjningen och som har en överblick över var läkemedlen finns i en krissituation. Epilepsiförbundet anser att Läkemedelsverket måste ställa hårdare krav på att läkemedelsbolagen flaggar för lagerproblem i god tid så att både vård och enskilda, som behöver sin medicin, hinner anpassa sig. Det låter som en självklarhet. Den probleminsikt som blev akut under pandemin får inte slarvas bort.